Därför har vi idag presenterat ett förslag om gratis idrottsskola för alla barn mellan 6 och 12 år i Sverige. Det här förslaget har vi tagit fram i nära samarbete med idrottsrörelsen. Idrottsskolorna ska arrangeras i samarbete med ideella föreningar och innebär att barn får prova på olika sporter. Och det ska inte kosta dem ett öre. Varför är det här viktigt? Jo, arbetarklassbarn rör på sig mindre än barn till högutbildade föräldrar. Och det sätter spår. Det sätter spår i hälsan och det sätter spår i hur man motionerar senare i livet. Och den som inte deltar i organiserad idrott, den får färre sociala kontakter, färre vänner. Det ojämlika idrottandet är ytterligare en faktor som cementerar ett ojämlikt samhälle. Så skulle det inte behöva vara. Idrottandet skulle kunna vara lika självklart för alla barn. När jag var liten spelade jag rugby, kanske man inte tror, men så var det. Min yngsta dotter, hon är en fena på simma. Min son har gått på klättringsläger den här veckan. Idrottsrörelsen är en av våra finaste folkrörelser.